problemer med teksten. La oss krysse fingrene og håpe at det går bra. 22 år gammel han. I ført det siste på området hva klær angår. Noe tror jeg da. Sa jag plötsligt nej till killarna när de skulle ha ett party. Sen satt jag en hel kväll och konverserade med din mamma och var artig. Det började verka kärlek bland mig, sånt som man ser på bio tänka sig. Jag är väl misstänksam, men tanken sticker fram. Men för all del, jag kan ha fel. Igår kväll gick jag med dig på en snyftare, fast jag ville gå på pang-pang. Och sen satt jag och hörde på en stråkvartett, jag som bara gillar dang-dang. Det börjar verka kärlek bland mig, sånt som det står i böcker tänka sig. Jag fattar ingenting, jag är väl lite ding. Men så för all del, jag kan ha fel. I morse sjöng jag när jag borstat tänderna, och sen fick jag arbetsstille. Sen ringde jag till dig om inte någonting alls, bara för jag helt plötsligt ville. Det börjar verka kärlek banne mig, sånt där som händer andra tänka sig. Det mesta pekar på att jag är kär och så. Men för all del, jag kan ha fel. Det börjar verka kärlek bland mig, sånt där som händer andra tänka sig. Det mesta pekar på att jag är kär och så. Men för all del, jag kan ha fel. Jag kan ha fel. Klas Jødan Hederström, hederlig innsats.